I cannot stop knitting. My skeins turn into mittens, cardigans, socks, and I knit stitch after stitch, row after row on my needles. With the rhythm, like the waves and the beating of the heart, my yarns run through my fingers day and night and in between all the things that are called life. Just one more row and one more and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities for thoughts, feelings and discussions about life in general and knitting in particular. A warm welcome to Kammarbornia podcast. My name is Sofia and I live in Sweden, so most of this podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Jag kan inte sluta sticka. Mina nystan blir till vantar, koftor, sockor och jag matar fram, maska efter maska, varv efter varv på mina stickor. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar, natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till tankar, känslor och samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Jag heter Sofia och jag önskar dig varmt välkommen till Kammarbornia podcast. Hej, här sitter jag igen i skogen och stickar på ännu en grön tröja i Let Loopy. Jag har ju den här på mig, Fern & Feather, som jag har visat flera gånger förut och som jag använder väldigt mycket och tycker så mycket om. Den här gjorde jag faktiskt inspirerad av min kompis Sarah Fibertrek. För jag kände att det var lite hennes färger på något sätt och mina färger från den här naturen som jag trivs så bra i med granit och tallar. Nu håller jag då på med en annan grön Let Loopy tröja. Mönstret på den här som heter Fern & Feather är ju av Jennifer Steingass som jag tycker väldigt mycket om. Hon är en väldigt fin person och gör väldigt fina mönster. En annan vän till mig som gör mönster är Diana Walla, Paper Tiger Knits på Instagram. Och hon har gjort det här mönstret. Skogafjäll heter den här tröjan. Den kom ut för några år sedan och jag köpte mönstret direkt när den kom. Men det har legat och väntat. Och faktiskt så bestämde jag mig för att nu är det dags att sticka den i höstas. För då var egentligen planen att kunna åka till Sarah i Maine över Thanksgiving, men det blev för svårt med tanke på omständigheterna i världen. Men jag köpte äntligen garnet som passade till tröjan och började inte sticka på den då eftersom jag inte åkte, så jag blev lite pluttig för att jag inte kunde åka. Men nu bestämde jag mig för att nu var det dags att sticka den. Jag ska åka upp till Jämtland och Härjedalen snart med min lilla bil och träffa vänner och åka skidor. Och där uppe är det ju både skog och fjäll där jag också trivs så fantastiskt fint förutom här i Sörmland där jag bor. Då tänkte jag vad passar bättre att ha på mig än en skogafjäll. Det är fint att ha sina vänner med sig i stickningarna. Alltså vänner som har designat eller som har färgat garner eller som man tänker på när man väljer färger. Eller man stickar ibland tillsammans med någon. Det finns så mycket gemenskap i stickningen som jag tycker är fin. Och som jag ju pratade om i tidigare avsnitt nyligen om det här med människor och platser. Möten och möjligheter
som på något vis integreras i stickningen för mig. Jag är snart färdig som ni ser. Det gick ganska fort när jag väl började. Jag använder stickor 5 så det gör inte jag så ofta. Jag har gjort det på de här, mina leggings också. Så jag har stickat flera saker på sådana tjocka stickor. Jag använder ju mest stickor 2 och 2,5. Stickar ju mest sockor och vantar. Så det är lite spännande och roligt när det går så här fort. Men den blir fin och den kommer ju att bli färdig. Det är ett litet problem och det är det här ljusgröna garnet. Jag vill ju använda originalfärgerna som är i mönstret. För jag tycker att de är så fina. Why mess with a masterpiece? Diana Walla är bra på färger. Men så har jag då på något vis från jag köpte garnet i höstas lyckats tappa bort de 2 ljusgröna Let Loopy-nystanen som skulle vara i den här tröjan. Och någonstans så var det kanske meningen. För att jag kände att de var lite för mig själv för skarpt gröna. Och medan jag letade efter de här 2 nystanen som jag av någon anledning har någon annanstans än resten. Så hittade jag ett nystan av Järbos svenska 2-trådiga ull. Som jag har gjort ett par vantar av. Så att det var halva härvan var kvar. Och då tyckte jag att den passade ännu bättre. Så att det kanske var lite meningen att jag skulle tappat bort de där Let Loopy-nystanen. Så att jag fick den här ljusgröna färgen som passade mig bättre. Men den ljusgråa här uppe och den här mörkgröna är Let Loopy. Ja, men nu är ju frågan då om den här ljusgröna kommer att räcka. Det är lite spännande. Så kanske därför jag stickar så fort också för nu och inte kan sluta på kvällarna för att jag vill se om det räcker, för annars måste jag hinna beställa en ny härva så att jag hinner göra färdigt den innan jag ska upp och åka skidor och ha den på mig. Så det håller jag på med just nu. Sen är ju den här mössan till Heart of the Forest, skogens hjärta, färdig. Och den tycker jag mycket om. Den hör ju ihop med sockorna som jag släppte i höstas och vantarna. Vantarna har jag här. Sockorna har jag hemma. Jag tycker så mycket om dem. Och de här är ju i Jämtlands färger. För det här är ju mitt kärleksbrev till de djupa härliga trollska skogarna där uppe. Men det kan ju vara till vilken skog som helst som man tycker om. Jag valde att sticka de första i Jämtlands färger. Blått, grönt och vitt. Men jag har även gjort flera andra par i andra färger. Och jag ska göra mössan i flera färger också. Bland annat i det här härliga som jag visat förut från Yarns and Barnes med Jämtlandsullen. Och där blir det här röda hjärtat så framträdande och fint. Som vi kan bära inuti handen då i vanten. Eller under hälen på sockan. Som att vi har det i steget eller i handen för att vi ska vakta vårt hjärta. Så därifrån utgår livet. Ett vackert bibelord från Ordspråksboken som ligger mig varmt om hjärtat kan man säga. Ja, jag har mina leggings på mig. Jag tänkte att ni ska få se dem här i miljön också där jag har hittat färginspirationen eller där jag ofta hittar min färginspiration. Och en kompis sa häromdagen, men den där tröjan du stickar nu, har inte du gjort en sån förut? Då tänkte jag, nej, den är ju helt annorlunda den här som jag har på mig. För det var ju den hon menar såklart. En helt annan grön ton, det ser ju vem som helst. Och ett helt annat mönster. Men ja, jag förstår, de är ganska lika. Och då förstår jag vad man ibland kan upprepa sånt man tycker om. Det är väl fint. Den här blir lite längre, det blir liksom lite annan modell. Och som sagt, jag tycker att de är ganska olika. Fast jag ser likheten också. Jag tänkte, det är så många som frågar mig vad jag har på mig för att inte frysa när jag är ute så mycket den här kalla årstiden. Och då skulle jag bara vilja säga att jag är egentligen världens fryslort. Jag tycker inte om att bli kall.
Och när jag väl har blivit kall har jag svårt att bli varm. Då måste jag liksom ha en bastu eller ett varmt bad. Och jag har tyvärr inte det hemma där jag bor just nu. Men så jag får ha filtar eller varmdusch och värmedyna. Men jag blir inte så ofta kall nu för tiden. För att jag klär mig bra. Och jag tror att mina vinterbad har gjort att min blodcirkulation har kommit igång och blivit bättre. Så att jag håller mig varmare. Eller liksom inte blir nedkyld lika lätt. Men det bästa tipset för att hålla sig varm när det är kallt tycker jag. Det är ju dels att röra sig såklart. Men man måste ju klä sig rätt. Man måste ha ull såklart. Inifrån och ut. Det räcker ju inte att ha bomullstrumpa och sen en ullsocka. Utan du måste ju ha ullen mot huden. Närmast foten. Och helst ett ullunderställ då på hela kroppen. Det har jag alltid. Halva året så är det som en andra hud nästan med ett ullunderställ. Och sen lager med ull. Det är väl mina tips. Och sen hålla huvud och händer och fötter varma där kylan går ut på något sätt. Bra, om det blåser så kan ju vinden ta sig in. Och då är det bra att ha en skaljacka. Eller en varm jacka som skyddar mot vind och så. Ja, det är väl de snabbaste tipsen. Sen kan man ju ha med sig varmdryck ut också så att man värmer sig inifrån på det sättet. Och sådana halvvantar är bra ifall man vill använda händerna men ändå hålla sig varm. Ja, det finns så alltid ha med sig något att sitta på så att man håller sig varm underifrån när man sitter still. Bra, jag har en ullfilt här och sen har jag min Hanselhapp. Som är ett mönster av Gudrun Johnson som den använder jag mycket som både som sjal men även som filt och handduk ibland när jag har badat. Idag är det små isflak här i viken där jag sitter bakom kameran. Jag ska filma dem sen så ni får se. Och jag tog inte med mig någon handduk men när jag kom hit så kände jag genast en sån lust att bada. Så att det ska jag nog göra efter att jag har filmat färdigt det här till er. Så jag ska filma de här runda isflaken som ni ska få se. De är ganska tunna. De ser ut som små runda ägg som flyter runt här i viken. Väldigt fint. Jag har en bok med mig som jag har haft länge. Som jag köpte när jag var ung i New York på... Nej, den här har jag köpt. Det är en annan poesibok jag har köpt i New York på Strand. Som är helt underbar. Antikvariat. Den här har jag köpt i Louisiana i New Orleans. För att jag har ett sånt här fint bokmärke som visar. Den här boken heter Collected Poems av Walt Whitman. Och poesi har alltid legat mig väldigt varmt om hjärtat. Jag tror att jag som en högkänslig själ har alltid funnit så mycket glädje och kraft i poesin. Både i att själv uttrycka mig i dikt, poesi, men även att ta in, att läsa andra poeter. Och jag kan bli så starkt påverkad och uppfylld av poesi. Det finns ju en film som heter Döda poeters sällskap, Dead Poets Society, som jag såg när den kom. Och sen har jag sett den hur många gånger som helst. Så jag kan den nästan utan till. Den är en av de där filmerna som jag återkommer till hela tiden. Och den betyder mycket för mig. Och där är ju Walt Whitman, eller Uncle Walt som Keatings kallar honom för där i filmen, viktig med sina poetiska ord. Och den här boken återkommer jag ofta till. Här finns en dikt bland annat som heter A Song of Joyce. Jag tänkte läsa en bit av den för er nu, och sen ska jag berätta varför. Oh, to make the most jubilant song, full of music, full of manhood, womanhood, infancy, full of common employments,
full of grain and trees. Oh, for the voices of animals. Oh, for the swiftness and balance of fishes. Oh, for the dropping of raindrops in a song. Oh, for the sunshine and motion of waves in a song. Oh, the joy of my spirit, it is uncaged. It darts like lightning. It's not enough to have this globe or a certain time. I will have thousands of globes, and all the time. Oh, to realize space, the plenteousness of all, that there are no bounds, to emerge and be of the sky, of the sun and moon and flying clouds, as one with them. Oh, to have life henceforth a poem of new joys, to dance, clap hands, exult, shout, skip, leap, roll on, float on, to be a sailor of the world bound for all ports, a ship itself. See, indeed, these sails I spread to the sun and air, a swift and swelling ship, full of rich words, full of joys. Så det var A Song of Joys av Walt Whitman. Ja, varför jag valde att läsa den för er var för att jag fick en fråga av en vän för några veckor sedan om jag hade valt något ord för det här nya året 2022. Och jag tänkte, oj nej det har jag inte gjort, men jag tycker om ord. Och jag tycker om att manifestera saker eller att göra, ja, vad ska man säga, göra saker viktiga och att ha någon form av tanke om vart jag vill eller är på väg eller sådär. Och då tänkte jag, vad fint att välja ett ord för sitt nya år. Så jag kände genast att jag har svårt att begränsa mig. Så det kom 2 ord till mig för det här året. Och det var orden joy och trust, eller på svenska då glädje och tillit. Tillit tycker jag är ett av de vackraste orden i det svenska språket. Ofta kan det vara nästan lättare att hitta poetiska uttryck på engelska för mig. Men svenska är ju mitt modersmål, så att när jag skriver poesi så gör jag det på svenska. Och det tänker jag aldrig tappa. Även om jag arbetar mycket med att prata både engelska och svenska. Så vill jag ju, vad ska man säga, ära mitt modersmål. Men det är häftigt tycker jag med ordet tillit. För att jag känner inte att trust eller confidence på engelska riktigt kan översätta det. Och jag tycker också att det är så vackert. Förutom innebörden som är vacker så och betydelsefull, så är ordet vackert, tillit. Men jag har tillit till livet. Att saker blir som de ska. Att det som är meningen för mig kommer att ske. Och det som inte är meningen får man släppa. Det kan ju vara jättesvårt när saker är något man vill ha men märker att man inte får eller så. Men att lära sig släppa sånt som inte kommer, vad ska man säga, naturligt eller som inte är meningen eller inte fungerar. Det är ju verkligen en välsignelse att lära sig det. Det är alltid sinnesrobönen som jag återkommer till som det bästa verktyget när saker är svåra eller vackra eller vad som helst. Acceptera det jag inte kan förändra. Mod att förändra det jag kan och förstånd att inse skillnaden. Tillit är ett av mina ledord för det här året och glädje, joy är det andra. Jag känner att det är så en viktig del av livet och jag har alltid varit en person som är ganska naturligt glad och har lätt och nära till skratt. Men jag har även väldigt lätt till tårar. Jag tror ändå att
den här glädjen som jag så ofta kan känna djupt och genuint, den ger mig så mycket energi. Och jag har haft en period i livet, några år nyligen, som har varit extremt svåra och tunga. För saker som jag inte har kunnat rå för själv. Men där måste man ju verkligen lära sig, eller jag har måste lära mig att släppa det jag inte kan förändra. Och att hantera det som är. Hur mörkt eller svårt den är. Och hur mycket man än skulle vilja hjälpa andra människor eller rädda andra människor eller ändra andra människor, så kan man inte det. Man kan bara hjälpa, ändra och rädda sig själv. Och för mig så är glädjen en sån viktig läkande bit. Att få skratta sådär ända från magen med vänner åt saker som man tycker är roliga. Och få kraft av den här glädjen av kärlek och vänskap med andra människor. Och det har ju varit svårt när det har varit svårt att träffas. Det är helt underbart att det går att träffas genom skärmarna. Tack för att det fungerar i alla fall. Och de möten i det som kallas verkligheten som går att få till är ju så viktiga. Så glädje och tillit är mina ord för 2022. Jag är nyfiken på om du har valt något ord för det här året eller om du brukar göra så. Skriv gärna om det här i kommentarerna. Det är roligt att få höra. Jag hade inte tänkt så tidigare, men jag tycker att det var en fin sak att göra för att känna vad som är viktigt. Och det kanske kan hjälpa en att hitta de sakerna. Kanske kan det bli lättare för mig att hitta till tilliten när saker gungar eller är svåra. Kanske blir det lättare för mig att välja glädje när jag ibland står och väljer hur ska jag göra i den här situationen. Men att välja möten med människor som betyder något för mig, det är något jag nästan alltid prioriterar över allt annat. För jag känner att det är så viktigt för glädjen och för livet. Ja, det om Walt Whitman. Jag tänkte att jag skulle visa några, eftersom jag nu har kommit med ett nytt mössmönster, så tänkte jag visa några andra mössor jag har här. Jag har visat de här förut. Det här var ju adventsmysteriemössan som jag hade en mysterienittelång med i december. Och det här har varit min favoritmössa den här vintern. Jag har använt den så mycket. Man kan ju välja i mönstret om man vill ha dubbel eller enkel resår. Och jag har gjort 3 stycken. Jag har inte fäst trådarna på alla. Jag använder ofta mina plagg för jag är så ivrig utan att ha hunnit fästa trådarna. Den finns i 2 storlekar och de här gröna är den lite mindre här, den är till Ella. Och den lite större till mig. Och här kan man se hur olika det blir. Det här är ju samma färger, grönt och ljusgrått. Hur olika de blir med färgerna åt tvärtom hållet. Det är lite intressant faktiskt. Och de här är ju bara 2 färger. Den här är 3 färger. Det kan man också välja hur man vill göra. Den här är med boll och den här är utan boll. Så mössor kan man ju inte få nog av, tycker jag. Jag märker att det är lättare att sälja både sockor och vantar än mössor. Men det är många som sticker mina mössor också. Och det tycker jag är roligt. Själv tycker jag tycker lika mycket om mössor, vantar och sockor. Och kanske är det lättare att man tänker så här att man behöver flera olika par sockor eller vantar. Men när man hittar en mössa. Många trivs inte i mössa heller, märker jag. Många känner sig, det påverkar utseendet så mycket och man kanske inte vet vad man tycker om för modell. Den här släppte jag ju förra året, Between the Lines, eller mellan raderna. Som jag har också med ord att göra, mellan raderna, som är viktigt för mig. Och vad som sägs mellan raderna. Och känns mellan raderna och så. Men randigt är så roligt att sticka. Den här är en annan modell och jag tycker den sitter så himla fint och skönt. Men det är olika dagar vad jag är sugen på att ha och vad man har till och sådär. Sen tänkte jag visa ett annat gammalt mönster som jag har använt mycket i vinter. Som är en kaul, en sån här halskrage.
Den här heter Mystery of Light Cowl eller Ljusets mysterium. För att det här mönstret gjorde jag för många år sedan när jag drabbades av en väldigt svår lunginflammation en vinter. Jag var allvarligt sjuk i den här lunginflammationen. Jag hostade blod och var medvetslös ett tag. Och, det var väldigt tufft, men jag kom ju tillbaka. Jag hade en så här röst som lät som Darth Vader ungefär när jag pratade, och det bara rosslade i hela bröstet. Det var otäckt. I alla fall så en väldigt kär vän till mig som bor i Rom. Hon skickade radband till mig och hon gick till nunnorna som hon känner i Rom och de bad för mig när jag var så här sjuk. Och för mig som lever här i Sverige som är ganska sekulariserat, så var det ett så starkt, jag vet inte, ett uppvaknande. Det var något, det drabbade mig väldigt starkt. Jag tyckte det var så vackert att människor i ett land långt bort i Italien, de här nunnorna och min vän Lotta bad för mig, fast Lotta kände mig, men nunnorna kände inte mig, för att jag skulle bli frisk. Och jag blev ju frisk, och jag hade det här radbandet som jag fick av Lotta, som hon skickade på posten, i handen, och det hade det under kudden när jag sov, och jag visste inte riktigt vad jag skulle göra med det. Jag hade ju sett radband på film, men i Sverige är ju inte det så vanligt. Det betyder mycket för mig, så jag har det här radbandet med mig överallt efter det här. Och jag gjorde det här mönstret som en påminnelse om att värma sig eller värma någon annan här runt halsen och bröstet efter den här lunginflammationen när jag blev frisk. Och det är ett traditionellt gammalt mönster som kallas för rosenkrans. Och rosenkrans är ju ett svenskt namn för radband. Så det har en ganska djup betydelse för mig med det här mönstret. Och den är så varm och skön. Den här är stickad i 2-trådig ull från Ölands ullcentrum. Och jag gjorde ju det här mönstret 2016 tror jag, eller 2017 kanske. Det var ett av mina första mönster. Men jag tycker fortfarande så mycket om det. Och jag hade en väska här full med stickat, och så kände jag det här vill jag berätta igen, den här historien. För jag tycker att den är så vacker och påminner oss vad man än vill tro på eller inte tro på eller så den här kraften av att människor bryr sig om varandra och kärleken mellan människor, att vi tänker på varandra, den betyder så mycket. Det tycker jag är fint. Sen hade jag de här vantarna, lykta, som jag gjorde förra vintern. De här är så himla, de här hittade jag nu på min hatthylla. De är så slitna för att jag hade de här när jag åkte längdskidor förra vintern och var uppe i fjällen. Och de är ihoptovade och snea och vinda av att ha blivit varma och svettiga och blöta av snö och väl använda och älskade. Så de ska få följa med upp igen. Men här tänkte jag också på det här med färger, som hur man vänder på färger och kontraster. Det här är exakt samma färger på garnet i båda de här vantparen, men de här ger ju helt olika uttryck. Men båda är vanten lykta. De här är mer använda än de här. Men det är samma röd, samma blå och samma naturvit. Det är ramma finull. Lykta finns i 2 storlekar, så det finns om man vill göra en ganska så här rejäl herrvanta också. Och det är ett klassiskt mönster med den här tumkilen, och här är en liten flört med Norge som jag tycker så mycket om. De norska färgerna. Och det stora paret jag har stickat, den stora storleken, har min son. Så att de har jag inte här att kunna visa. Men det fina är att nästan varje söndag när han kommer hem på söndagsmiddag så har han de där vantarna. Och jag blir så glad att se att han använder dem och tycker om dem. Det är väl fint att få sticka till dem man tycker om och se att de uppskattar det och använder och tycker om det man har stickat. Det är ju kärlek i varje maska som man stickar, tänker jag. Ja, det var lite av de stickade sakerna som jag ville visa. Sen får jag ofta också frågan av er som kanske är lite nybörjare på att sticka eller nybörjare med 2 färger. Vilket mönster som passar bra att börja med då. Och då är mitt tips vanten nysnö eller soft snow mittens. Den här vanten. Den är i ett lite tjockare garn än jag oftast använder i vantar.
Det här är 3-trådig ull från Ölands ullcentrum. Men det finns ju andra, det är det som kallas för worsted weight. Och så är det ju bara 2 färger och oftast ganska enkelt mönster för att vara bara 2 färger och inte så långa trådar på baksidan heller. Så att det är ett tips, ganska relativt snabbstickade beroende på hur. Sen är inte det viktiga kanske att sticka snabbt, men om man känner att det är svårt med 2 färger och vill göra något lite enklare och lite tjockare garn, så är det här av mina mönster något som jag skulle kunna rekommendera. Sen kan det vara roligt att göra små saker, för att både den Soft Snow finns som mini-mitten också, en liten minivante som man kan ha så här på ryggsäcken, och även Visbyvanten som är ett av mina mönster som också är i tjockare garn och också rekommenderar om man vill är nybörjare. Finns också som minivante. Så det är ju sådana. Men minivantarna sticker man i lite tunnare garn, som till exempel Rauma. Ja, det var det som jag hade med mig för att visa er idag. Men nu ska jag visa er de här isflaken och mina härliga ulliga varma leggings. Och så kommer ett litet inslag med det här. Så ses vi igen snart. She sat below a thorn, fine flowers in the valley, and though she had a sweet babe born, and the green leaves they growed early. Smile, Mrs. Sweet, my bonny babe, fine flowers in the valley, and you'll smile so sweet, you'll smile me deed, and the green leaves they growed early. She's ta'en out her wee penknife, fine flowers in the valley, and she's twined the sweet babe o' its life, and the green leaves they growed early. Ett stort och varmt tack till alla som stöttar Kamebornia Podcast genom att vara månadsgivare via patreon.com/Kamebornia. A warm thank you for supporting Kamebornia Podcast by being a patron at patreon.com/Kamebornia. Tusen varma tack till våra annonsörer som vi vill lyfta fram och varmt rekommendera. Ullcentrum som finns på ullcentrum.com. Ullcentrum finns även på Öland. Och där hittar du härliga mjuka ullgarner i svensk ull i mängder av färger och även en hel del annat fint. Yll och Tyll som är den där alldeles fantastiskt mysiga garnbutiken i Uppsala med ett brett utbud och kunnig och hjälpsam personal. Yll och Tyll finns också som webbutik på yllotyll.com. Yarnesty, Anna Friberg som är stickdesigner och tech-editor. Du finner Anna Friberg på Ravelry och Instagram som Yarnesty.